heter Lars Adolfsson. Och jag tänkte dela med mig lite grann idag av det som Gud har lagt på mitt hjärta. Först och främst så vill jag berätta lite vem Gud är för mig. Eller vem Jesus är för mig, rättare sagt. Och då vill jag gå in här i femte Mosebok, kapitel 4. Och vers 39. Och då står det så här: därför skall du idag veta och lägga på hjärtat att Herren är Gud uppe i himlen och nere på jorden. Det finns ingen annan. Och du ska hålla hans stadgar och bud som jag idag ger dig, för att det ska gå väl för dig och dina barn efter dig, för att du länge ska få leva i det land som Herren, din Gud, vill ge dig för all framtid. Tittar jag sedan i Filipperbrevet kapitel 2 och vers 11, så står det så här: och alla knän ska böjas och varje tunga bekänna att Jesus Kristus är Herren. Alltså ser vi här att det är Jesus som innan han kom till jorden beskrivs som Herren över himmel och jord. Det finns ingen annan. Och jag vill också poängtera där att många gånger så tillskriver man Satan väldigt mycket makt. Man tror på honom också, kan man nästan uppleva det som, på det viset att man försöker balansera Jesus fullständiga makt över himmel och jord med Satans inflytande. Men jag vill ändå slå ett slag för att det måste bara finnas en Gud som vi tror på och som vi bekänner oss till och som vi förtröstar på verkligen har all makt i vårt liv. Och vi räknar helt enkelt bort allt annat inflytande. Och då kommer vi in i ett segerrikt liv på ett helt nytt sätt. Och vi får också en relation med Jesus. Alltså vi sträcker oss efter honom. Efter att bli vän med honom. Att få en relation till honom. Att tala hans namn. Att älska honom. Att lägga hela vår vilja i honom. Och det vill jag uppmuntra till idag. Att ta bort allt annat inflytande och all annan tro. Egentligen så tror vi bara på en endaste Gud. Nämligen Jesus Kristus. För genom honom så får vi tillträde till Fadern. Och genom honom så har vi också den helige Ande. För den helige Ande är hjälparen som Jesus sände till jorden när han gick till Fadern. Och Jesus är människornas ljus. Så ljuset i dig och i mig, det är Jesus. Och våra goda handlingar speglar Jesus. Så det var vad jag ville dela idag. Och jag skulle vilja spela en sång också. Som heter En Gud. Går omkring i en skuggvärld utan mening eller mål. Går omkring i ett öppland fyllt av drömmar. Som aldrig var, längtar, saknar någonting att hålla i. Skulle gärna ha en tro på någon som är större än mig själv. Det finns en Gud. Ett liv fyllt av fruktan för vad som ska ske. Söker ha kontroll på livet i allmänhet. Är rädd att tappa masken och visa vem du är. Att bara slappna av och bara vara här.
barn. En Gud, Fader, Ande och Son. Lite som solen kan man väl nästan jämföra det med. Solen innehåller också tre element. Den innehåller själva solen, den innehåller ljus och den innehåller värme. Alltså också tre delar på det viset. En liten jämförelse som jag kanske kan ta till mig i mitt hjärta och förmedla. Jag vågar inte säga att det är, ja, vad ska jag säga, helheten av det, för vi kan aldrig förstå treenigheten egentligen. Sen skulle jag ändå vilja påminna lite grann om, jag har skrivit ett litet utkast här, och då har jag skrivit så här: när det gäller gemenskapen med Gud så går den genom gemenskapen med Jesus. För det står ju också skrivet att, vet ni inte att jag och min far är ett? Och Jesus säger också att känner ni inte mig så känner ni inte heller min far. Så att allt handlar om att vi lär känna Jesus, som då har funnits med från begynnelsen. Och han finns med genom hela skriften, och han kommer också som avslutning på skriften. Alltså han är alfa och omega, han är begynnelsen och han är slutet. Och jag vill läsa lite här. Gud är trofast, han som har kallat er till gemenskap med sin son Jesus Kristus, vår Herre. 1 Korintierbrevet 1:9. Ja, vi är alltså kallade av Gud till gemenskap med honom genom hans son Jesus, som är dörren till himmelriket. Det är endast denna gemenskap som kan förvandla oss så att vi faktiskt gör en skillnad i världen. Och genom att känna Jesus så känner vi också Fadern. Och vi får den helige ande som gåva. Och så står det: ty vittnesbördet om Kristus har vunnit sådan fasthet hos er att det inte saknas något i era nådegåvor, medan ni väntar på vår Herre Jesus Kristus ska uppenbaras. 1 Korintierbrevet 1:6 och 7. De gärningar som jag har gjort och större än dessa ska ni göra, ty jag går till Fadern. Där ser vi att ty han går till Fadern, då sände han den helige ande. Det är alltså kunskapen om Jesus, relationen med Jesus, samtalen med Jesus, stillheten med Jesus, tankarna på Jesus och hans frid, styrka, glädje, kärlek, barmhärtighet, ropet på Jesus som förvandlar vårt mörker till ljus och som för oss från död till liv. Och som gör att vi blir allt mer lika honom. För man blir ju faktiskt som man umgås. Och jag skulle vilja sjunga en sång som har träffat mig i hjärtat. Och den handlar ju bara om Jesus, givetvis. En gammal sång faktiskt. Jesus vill jag sjunga, sköna namn som ej förgår. Det jag vill med frigjord tunga prisa varje dag jag får. Till det unga, till det gamla har det namnet glädjebud. Det kan samla, vill
kristna barnen hem till Gud. Namnet Jesus, himlens hälsning, det är mitt hjärtas kärlek vann. I det namnet fann jag frälsning, inget annat frälsa kan. Namnet Jesus skönt det klingar, låt det ljuda runt vår jord. Inget annat världen bringar, hopp och tröst som detta ord. I det namnet hatet viker, i det namnet ondska fly. I det namnet skall Guds rike bryta fram när dagen gryr. Namnet Jesus, himlens hälsning, det är mitt hjärtas kärlek vann. I det namnet fann jag frälsning, inget annat frälsa kan. Genom nöden, genom natten, lyser härligt Jesu namn. Seglaren på vida vatten leder dig till tryggad hand. Och där solen i mig ska vara, Jesus namnet lyser än. Prisat av en taleskara, prisat högt i himmelen. Namnet Jesus, himlens hälsning, det är mitt hjärtas kärlek vann. I det namnet fann jag frälsning, inget annat frälsa kan. Det handlar alltså om Jesus. Allt handlar om Jesus. När vi kommer till en punkt där man kan se att allting handlar om Jesus. Vårt liv handlar om Jesus. Våra gärningar handlar om Jesus. Gemenskapen med andra människor är egentligen en gemenskap med Jesus. När vi blir så intagna av honom och fascinerade av honom och så förälskade i honom, så blir vi liksom ett med honom på samma sätt som han är ett med fadern. Och det innebär att genom honom så blir vi också ett med fadern. Det här går liksom i ett. Så jag vill bara uppmuntra idag att ta tid, lär känna Jesus. För Jesus är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till fadern utom genom honom. Jesus är allt. Att bara få ta första stunden på morgonen, där du bara lägger dig ner, sluter dina ögon och viskar namnet Jesus. Önska honom god morgon. Och fråga, vad ska vi göra idag? Vad har du tänkt dig idag? Låta honom fylla dig med sin ande. Gå ner och ta kaffe med honom. Ta frukost med honom. Då öppnas en helt ny värld. En ny lust att läsa hans ord. En drivkraft som driver dig ut på stadens gator. Där du bara finns. Redo att möta människor med ett leende. Ett vänligt ord. Och ett ord som är inspirerat direkt ifrån skriften. Utan att du egentligen tänker på det. Och det är Guds ord som träffar varje hjärta i rätt ögonblick. Så återigen, min uppgift är att försätta människor i en kärleksrelation med Jesus Kristus som är Herre.